Fredrik Sjöshult följde den misstänkte Fagerstamördaren har levt ett ensamt liv. Han röker inte, dricker inte och har inte tagit några droger. Han har i alla år nolltaxerat och i hans hem hittades främst knivar, luftvapen och porrfilmer. Länge bodde han hemma hos sina föräldrar och det var först i år den 28-årige mannen lämnade föräldrahemmet. Han flyttade till Fagersta och lyckades skaffa sig ett socialt umgänge barn och ungdomar i Fagersta som ville ha hjälp med att köpa alkohol och snus. Nella Olander mötte mannen och en av pojkarna han lärt känna i gångtunneln under riksväg 68 natten mot fredag den 27 juli. De hade bestämt sig för att mörda och våldta en kvinna och hon valdes ut av en slump. Hon råkade bara vara på väg från en kompis till en annan den varma sommarkvällen när hon mötte mannen och pojken. Nellas mamma har efter mordet meddelat Expressen att hon inte vill att Nella bara ska vara den anonyma, mördade kvinnan i gångtunneln. Mamman känner ilska mot misstänkta gärningsmannen och vill nu att han ska ställas till svars inför öppna dörrar i den kommande rättegången. Hennes dotter mötte ett ofattbart grymt öde i gångtunneln, ett möte med en maskerad man som hotar Nella med en pistol och dödar henne efter att hon våldtagits. Fagerstamannen drevs av ett hat mot kvinnor, det finns ingen annan motivbild i polisutredningen, och bilden av Nella som hennes mamma nu hjälper till att sprida blir en påminnelse om hur en vidrig kvinnosyn kan få ödesdigra konsekvenser. Fagerstamannen kommer med all sannolikhet dömas till livstidsfängelse. Han har erkänt i polisförhör och i ett långt brev till utredarna, hans uppgifter har också stöd av fynd på brottsplatsen och längs flyktvägen. Han var inte allvarligt psykiskt störd, varken när han begick brottet eller vid den rättspsykiatriska undersökningen i höstas. Det betyder inte att han kan anses vara frisk. En första mindre psykundersökning konstaterade att det fanns misstankar om en allvarlig psykisk störning och han har under de senaste åren haft kontakt med en psykoterapeut. En släkting lyckades få honom att söka hjälp under förra året och samtalen med en kvinnlig psykoterapeut pågick fram till veckan före mordet i gångtunneln. Terapeuten försökte skicka vidare honom till en psykiatriker, men han vägrade. Fagerstamannen kommer från en familj med problem som under årens lopp sopats under mattan. Det är tydligt i hans journal, utredning av hans personlighet och polisutredningens förhör. Men det handlar inte om en utslagen familj med grav problematik, det har varit hett humör och konflikter som inte hanterats. Fagerstamannen har pratat med sin terapeut om ensamhetsproblematik och att han isolerat sig under flera år. Han berättade för henne att han ibland gått ut för att skotta snö men att han annars mest stannat inne och tittat på filmer och spelat tv-spel. 28-åringen har aldrig haft ett jobb men berättar för sin terapeut att han gillar att laga mat och kanske skulle vilja bli kock, alternativt köra budbil, men att det inte gått på grund av att han saknat körkort. Han ville egentligen bli bilmekaniker men hans betyg räckte inte och han gick istället omvårdnadsprogrammet på gymnasiet. I slutet av utbildningen blev han avstängd efter att ha dömts för olaga hot mot en tjej i klassen. Han kände sig kränkt av henne och tyckte att hon var ledare för en grupp tjejer i klassen som frös ut honom. I hotbreven skrev han att han skulle döda och våldta henne. Efter mordet ger släktingen som kämpat för att få honom att söka hjälp och skickat honom till psykoterapeuten en bild av en person som haft problem under hela livet. Han började prata först i 5-årsåldern och har ofta hamnat i otakt med sin omgivning och det har gjort att han hamnat i besvärliga situationer. Det var familjens gemensamma beslut att det i somras var dags för honom att bryta den ensamma tillvaron i föräldrahemmet och flytta till Fagersta. Tanken var att han skulle ta nästa steg i livet och i det sista samtalet med psykoterapeuten, 4 dagar före mordet i gångtunneln, pratade de om att få lite distans till sin familj. I veckan före mordet hängde flera yngre killar hemma hos honom och 14-åringen drack en del sprit som köpts ut av den misstänkta mördaren. Natten mot fredag den 27 juli maskerade han sig, tog på sig plasthandskar för att inte lämna fingeravtryck efter sig och beväpnade sig med en softagon och kniv. De gick sakta genom Fagersta för att hitta en ung tjej och efter 2 timmar mötte de Nella Olander. 28-åringen hotade henne med vapnet och hans yngre kamrat våldtog henne i gångtunneln. Efter våldtäkten högg 28-åringen ihjäl Nella.
I ett referat i personutredningen som gjordes efter att han erkänt mordet berättar han själv om planeringen. En kamrat som är minderårig som han lärt känna i Fagersta föreslog idén om att han skulle våldta en kvinna och att NN, 28-åringen, skulle döda henne, vilket han tyckte lät som en bra idé, men han beklagar också sig över att det efteråt inte blev som han tänkt. Dagen efter mordet återvänder han till mordplatsen och en bit därifrån möter han en polisbil. De pratar kort med honom men inser inte att det kan vara mördaren. Två dagar efter mordet grips han efter att pojken som våldtog Nella brutit ihop och kommit i kontakt med polisen. När 28-åringen får veta att han är anhållen frågar han poliserna om det är en manlig åklagare som fattat beslutet. När han dömdes för olaga hot hävdar han att åklagare, domare och nämndemän alla var kvinnor och poliserna konstaterar att han verkar hysa agg mot kvinnor. Utredningen av brottet och hans person ger tyvärr inte något konkret svar och det leder till en hemsk insikt om risken för att andra slumpvis utvalda kvinnor riskerar att möta män fyllda av hat i en mörk gångtunnel om natten. Rättegången mot 28-åringen började den 27 november. Han är åtalad för mord och grov våldtäkt. Pojken som var med har inte åtalats eftersom han är under 15 år.